Patrik Nemeth, hur känns det i knät? Jo, det känns bra. Jag körde is här idag och var bättre än förväntat faktiskt. Jag kunde nästan köra fullt ut. Så att, jag kommer att köra med juniorerna imorgon och så förhoppningsvis spela på lördag. Och efter lördag så drar du iväg på lite landslagsutmaningar. Ja. Vad tror du om det? Nej, det skulle bli roligt. Men om jag spelar mitt spel liksom, så tror jag inte det ska vara något problem. Om vi tar lite IVM, jag vet att du inte själv vill säga att du är klar för det, men hur ser du på den resan? Ja, det är såklart, det skulle vara jävligt kul att vara med och sådär. Det är ju stort intresse där borta och spela mot de bästa i en egen ålder och sådär. Så det skulle vara skitkul att vara med där. Vad tror du om Sveriges chanser? Jag tror som tidigare då, att vi har stora chanser att vinna. Men det är många kan ens när kvar i NHL och sådär, så vi är ett bra lag också, så att, absolut, vi har jättestor chans att vinna. Om vi ska titta lite på de senaste matcherna, vi har haft lite problem, bland annat du har varit skadad och många backar har varit borta. Vad betyder det för laget? Nej, jag menar, ju mer spelare som är borta, så det är klart att ju sämre är det ju. Om det är en 4-5 spelare borta, så klart, så det märks ju. Men samtidigt, jag är tillbaka här förhoppningsvis på lördag, så att det, och Dick är tillbaka nu också, så att det börjar se bra ut igen. Vad behöver grabbarna förbättra från förra matchen för att kunna göra en bra match mot mot Luleå uppe i Luleå? Ja, det är väl främst försvarsspel tycker jag, och liksom att spela, få ut puckarna och sätta passen på blad och sådär och försöka komma in på mål lite grann. Men jag tror inte det ska vara någon fara. Det har ju varit egentligen hemmamatcherna som har blivit, både mot Brynäs senast och Färjestad, där har runnit iväg lite. Varför händer det på hemmaplan? Nej, jag vet inte. Jag tror inte det har någonting med saker att göra. Faktiskt, att det är hemma eller bortaplan.